New York City. It's your boy Ghost in the motherfucking house tonight. You know what I mean? We're about to get it poppin'. Let's go. You be at home, nigga, beating your dick, I'm in the club with the chipped up wrist, You at the bar, Wardy, drinking my piss, The yellow shit in the bottle ain't Chris, You turned your motherfucking head, nigga, we switched, You just mad cause I'm hitting your sister. You in the other room, huh? You couldn't sleep, Pop a lot of shit without that liquor, yup, we mossied up, so take our picture. I'm like the boogeyman, nigga, I'll get ya. Whether now, later, after life, or scripture.
När vi packade som några snubbar som klivit av Silja Line. Jag kan tack for slow men I'm feeling fine. Wine, your body baby när vi kommer in. Ställer mig vid baren där jag kollar in din göd. Söt liten tjej, kanske för fin flicka. Spela upp taget. Men hon ser mig titta för näken. Jag råkar vara en del av safe house tap. När de frågar vem det var som dricker sin whisky och glider omkring i en safe house hoodie is a bad man thing. Boy, näken tillbaks, ingen skoj för att langa het skiv som mat på jipjoj. För när solen gått ner då kan se näk hänga på klubben. Stoppa sen, langa fet rap. Ingen snack om saken, du kan se mig komma in. Klockan tre på natten, personalen ger mig gin. Eller whisky med tack, jag tar den. Och bara ser till att lämna dricks i baren. Näke galen när det kommer till bärs och järn. Sätt killen dricka upp en flaska färne. Näke var namnet och safe house staff. Det var namnet på bandet och landet. De diggar musiken och gillar vår skit. Och vi snackar förort, ingen villa publik. Näke var namnet. Näken var namnet. Näken var namnet. Och safe house staff, det var namnet på bandet. Låt mig berätta vart jag kommer ifrån. Boy, back in the guild där jag rullar på en kromhoj. Näken, jag brukade vara en av dem som satt där på gården, rulla en av lång. Spliff sen tillbaka till no bitch där i orten. Och 16:50 var koden till porten där grabbarna chillar som på dagis. Ta två blås, gå loss. Den här skiten är magisk. Ja visst, det är dags för det där nu. Ringer upp snubben med no blow, men var är du? Okej, näken där om en kvart, måste gå förbi. Book me, bim bim bap. Hej, näken, tryck play. Och du vet att det kommer vara drag i min grej. Ta tag i din tjej, gå loss, get down. För du vet att det kommer vara. En på en lækker tærne isbergtaske her med produkter i fra Skate Pro og OD Grips fra Triple Two Cycles. Nogle af vores sponsorer er med i dag.
Det bliver rigtig, rigtig spændende. Jonas. Anden pladsen i dette års ScootFight 2011. Den går til Tia. I står her til Tia. Lækker is, fantastisk med lækre sager fra Skate Pro. OD Grips, som jeg har sagt før. Så skal vi have første pladsen. Han ved det allerede. Han kommer her. Johan. Sponsoreret af Gatesmania! Ikke Mania, men Maniac, eller hvad? Han får en lækker stor i fantastisk! Skal ikke på! Tidstår har til dig her! Han har vundet et nyt dæk! Masser af præmier, der er for flere tusind kroner! I første pladsen er der for flere tusind kroner i! Der skal være noget at dyste om for de her drenge! Men vi er ikke færdige! Integrated headset og alt muligt.